Vi är väldigt tajta, väldigt nära. Vi känner för varandra. Vi har stått upp för varandra. Vi tänker väldigt likadant. Och det har varit en enorm styrka. Nu måste vi tacka er och be er att vänta lite grann vid sidan om. För nu kommer den första partiledaren in som vill tala. Varsågod, välj stol. Du får välja stol där. Jag vet faktiskt inte. Bara så att vi har klart för oss vad som har hänt här ikväll. Och vi sa Sverigedemokraterna bör bli 28%. Exakt. Vi sa att vi skulle bli tredje största parti och nu är vi tredje största parti. Jag vet en dejlig rosa och vit som liljeblad när jag på henne tänker. Så görs mitt hjärta glad. I hågen är du jämtmängden. Farväl, farväl, min hjärtats kär. Mångtusende gona. Ifrån fladdrar fjärilar med stora vingar. Och upp i bergen finns det hus. Och man dansar kring elden. Där jag kommer ifrån är stormen så stark att du sköljer bort ditt hem. Jag kommer från ett land där havet är så stort att du får se den här slagen. Jag kommer från Okej då. Då är det så här. Jag är en typisk svensk människa. Jag heter Rosmarie. Jag älskar mitt jobb på sjukkassan. Jag har hela lägenheten full med flaskskepp. Och min bästa hobby är att sända på kortvåg över hela världen. För då får jag kontakt med folk och så kommer de och hälsar på. Och då går vi på Naturhistoriska museet. Och sen hoppar jag i säng med hela bunten. Hej, Vilfara! Jag känner alla som bor i mitt höghus. Vi kan sitta uppe hela nätterna och spela poker. Och sen så tar vi hissen upp på taket och tittar på stjärnorna. Och Siv Lindström och jag, vi har byggt en evighetsmaskin i tvättstugan. Och jag kan rabbla alfabetet baklänges jättefort. Och över min säng så har jag porträtt på Rudolf Meidner, Lillen Eklund och Karl Heinz Stockhausen. Sån är jag. Och ingen liknar mig. Därför att ingen någonsin liknar någon annan. Du talar om hål. Jag talar om mellanrum. Härliga glömda mellanrum. Där vi typiska svenska människor lever våra fria, vilda liv utan att tidningarna eller tv eller författarna ser oss. Och kommer de och rotar så springer vi och dansar på en annan ängel. Med helt andra tankar som aldrig går att nå. Allt vi är, det är vad ni tror att vi inte är. Allt vi är symptom på, det är det oförutsägbara. Liv som inte går att ringa in. Drömmar som man aldrig kan ta temperaturen på. Komplikationer som överträffar allt i universum. En mångfald som ingen gud kan föreställa sig.
Vi är de fjärilar som ni aldrig kan spetsa på era nålar. Vi är de typiska svenska människorna. Och allt vi begär är förminska oss inte.